Affikre alequem letitia. Ingiva någon fruktan? In alequem timore. Ingiva? In... No? Ingikre. Det var någon som viskade. Genetiv i opersonliga verb. Exempel. Kreutz. Miseret, penetet, piget, puddet, tedet. Skona, Karlsson. Parco, peperki. Parsum, parkere. Flå, Pukstedt. Plango, plantisi. Fel, Bergström. Plango, plansi, plankton, plangere. Caesar hostem aggressus divigit. Vigren. Caesar angrepp och besegrar fienden. Exempel på vad? Participial konstruktion. Mm. Vilken av dem? Participium conjunctum, det predikativt attribut. Till vad? Har inte herr Wigel läst på läxan? Jo, det har jag. Jag tror herr Wigel ljuger. Nej, det gör jag inte. Inte det? Nej. Jaså? Jaha. Vilka verb står genitiv? I verb som betyder påminna om, minnas, glömma, anklaga, överbevisa, döma, frikänna. Vid affärsverb. Exempel? Estimo. Jaså? Faccio, duco, puto. Jaså? Camor. Mercior. Dono. Wigren påstår fortfarande att ni kan en läxa. Ja, jag kunde den då igår. Herr Wigren är lat. Nonchalerar mig om mina läxor. Nej, det gör jag inte. Jaså? Inte? Slopp boken! Börja på dagens läxa! Fort! Fort! I 3 dagar rasade slaget. Slutligen gjorde romarna ett stormanfall och jagade Hannibals trupper på flykten. Därvid tog sig ett stort antal soldater till fånga och förde dem därpå inför konsuln. Vad är det här? Herr Wigren använder otillåtna hjälpmedel. Glömde sudda ut. Glömde sudda ut? Ja, visst, det är klart. Glömde sudda ut. Fusk, min herre! Fusk! Tråkigt att tvingas bestraffa en elev för detta kriminella förfaringssätt 2 månader före student. Fjorton dagar före skrivningarna. Mycket tråkigt är det. Mycket. Jag ska tala med rektor. Vi får nog en hel del med varandra att göra. Herr Jan-Erik Wigren. God middag.